Sådär ja, hej allihopa och välkomna till Lunchklubben den 24 har det hunnit bli, juni. Okej, det har ju pratats lite grann om vad som händer när en renodlad elektrisk bil fattar eld. Och inte minst har ju det pratats om när det gäller bilfärger. Men man har inte pratat om fabrikerna så mycket, men nu har det ju inträffat det som liksom var tvunget att hända. Man fick en brand i en batterifabrik i Sydkorea här på måndagsmorgonen. Och först så trodde man att det var en person som hade strukit med, alltså ett dödsfall, och att det fanns 19 ytterligare personer kvar i fabriksbyggnaden. Men sen kom det, när man lyckades få bukt på den här branden, de är ju svårsläckta som bekant eftersom det är kemiska bränder, så hittar man 20 döda där inne då. Och det här dödsantalet kan fortsätta att stiga. Vad säger vi just det här Ja. exemplet? Ja, det här visar ju bara, förutom de här tre döda i den här fabriken där uppe på dina hemtrakter där, svenska Northvolt, att det finns en jävligt hög riskuppsida på batterifabriker, inte bara på elbilar. Och jag är ju jätteförvånad om vi tar den här risksidan då. Att inte fler rederier än det här grekiska då, som har sagt max 40% laddnivå på batterin, annars får du inte åka med. Men även då ett av bolagen som trafikerar typ Hurtigruten har ju sagt nej till elbilar helt och hållet, vad jag vet. Jo. Men det finns ju många andra. Vi har ju även här på Bornholm, alltså Bornholmslinjen då. De har ju typ 250 bilar ombord. Du ska veta det att många är ju då välbärgade som kommer att ha sommarstugor här över helgen. Förutom då en del välbärgade då, för man måste man ju vara för att köpa en elbil. Så det är väldigt mycket elbilar på Bornholm, va? Det innebär att de transporteras på färjorna över hit, va? Hur har man tänkt? Jag skulle vilja se den riskanalysen. Hur har man tänkt hantera det? Alltså en färja då, ta mitt närområde här, ta Bornholmslinjen mellan Ystad och Rönne. Det tar ju liksom typ 1 timme 20 minuter, va? Är du mitt ute på havet spelar det inte var du är någonstans, utan utbryter en brand på ett två våningars högt bildäck. Det tar ju typ 240 bilar, va? Oavsett egentligen om det är en elbil som startar eller om det är en bensinbil som kanske är vanligaste, eller dieselfordon, eller bensinfordon ska jag säga. Kommer det att sprida sig? Och varje sånt här fartyg har en egen då, vad säger jag, brandstyrka. Det ingår liksom i staben då. De har ju ofta flera. Alla besättningsmän också får ju en kurs i Ja, en släckning utbildning, och va? Och hur man ska gå till om man får brand ombord, va? Men hur tänkte man liksom här? Och jag undrar om jag inte ska försöka göra en intervju faktiskt med en av säkerhetsansvariga på Bornholmslinjen. Hur tänker ni hantera en eventuell brand ombord med en elbil? Alltså, det är lätt att installera laddningsaggregat som vi pratade om. Jag pratade lite grann om det i gårdagens live också, men på Bornholm, va, där ingen står och laddar. Va, utan, men hur tänker man här? Ett av Hurtigrutens rederier, om vi talar också i närområdet till Norden, de har ju gjort sitt jobb, tycker jag, som själv, jag har varit säkerhetschef, jobbat väldigt mycket med riskanalyser. Och framförallt, och även konsekvensbeskrivningar, men framförallt då, det är en sorts konsekvensbeskrivning, en riskanalys, fast inom järnvägen. Och om man kan hoppa över det här, så att säga, ducka för det här, va, vilket man ibland kan i byråkratin, om det inte är tillräckligt hårt reglerat, då gör man kanske det för att säkerhet kostar pengar. Och här handlar det om intäkter då för resande som har elbilar exempelvis. Då får man ju säga nej till dem. Ja, jag skulle vilja se den riskanalysen. Hur tänker ni hantera en brand ombord på ett bildäck, va? För på det här bildäcket, i alla fall på Bornholmslinjen, där är det garanterat, jag lovar att det är 5% elbilar. Så att även om du skulle starta i en drivet fordon, så kommer det att sprida sig till Man hör en ju argumentet ibland för de som förespråkar elfordonen att
Det är statistiskt mycket vanligare att det startar en brand i ett förbränningsfordon, traditionell diesel eller bensinmotor. Visst, det kan säkert vara så, men nu är det ju så att det här är ett bildäck, det är ett inneslutet område. Jag tänker på Gotlandsfärjan som jag åkt massor med gånger med bil. Det är blandat, det är blandat, en elbil står bredvid en förbränningsbil till exempel, va? Och då utbryter en brand då i förbränningsbilen som ju kanske inte upptäcks på en gång, larmet går, det tar en stund att släcka. Och om det då sprids till ett elfordon, då blir det en kemisk explosion som inte går att släcka. Nej, och den kommer ju ta med sig hela färjan i Ja, botten. absolut. Så är det bara, va? Eftersom det kommer sprida sig till andra elbilar, för de blir ju vanligare och vanligare. Och då blir det blir explosioner. Det blir typ som den här vattenrutschbanan på Liseberg, va? Som alla såg, va? Då var det kemiska också grejer, men det var ju plast då i banorna förmodligen som exploderade. Men det här är ju, det finns rätt mycket på nätet. Där elbilar brinner, hur det ser ut. Va? Det är ingen rolig. Det är klart, om all den här effekten ska ut på kort tid och dessutom går det inte att släcka genom att exempelvis i serverhallar kan man ju ha sådana här kvävgasanläggningar, att man stryper syret, va? Pumpar in massor utav icke, alltså trycker ut syret. Va? Det hjälper inte vad gäller elbilar, utan det är som du säger själv, det är en kemisk brand som inte behöver syre för att kunna brinna vidare. Så att det är jätteallvarligt egentligen, och jag skulle säga så här att ta Bornholmslinjen här, man tar ju över 1400 tror jag, jag misstänker att det är något sånt, var resande. Alltså, så sker det inte på havet exempelvis. Så, ta en sån sak som att alla bilarm som går igång gång efter annan på bildäck, man hör det, man sitter uppe i salongerna, va? Beep, beep, beep. Och de börjar tröttna på det, folk, va? Men det kan också, bara en sån sak kan generera en kortslutning, va? Har du bara ett bensinläckage någonstans, så kan det vara en gnista, va? Pang! Från en så att säga bensindriven bil, för exempel, så kan tända då en sån här grej, va? Och så blir det en kedjereaktion. Och då lovar jag, de kommer inte kunna rädda, alltså, vare sig personal eller Men man framför ska ju allt komma ihåg att den här kemiska resande. branden, förutom att den har ett brinnförlopp som är som en svetslåga, explosionsartad, så är den rök som utvecklas så giftig att det är ett andetag så är det godnatt. Va? Och det ser vi här exemplet på i den här koreanska byggnaden, att alla som blev kvar där inne avled ju. Och det är förmodligen förmodligen, det är alldeles garanterat förgiftning av den extremt giftiga avgasen och röken som bildas vid de här kemiska bränderna. Ja, och jag menar, det här måste man ta till sig när man fraktar elbilar på sådana här inneslutna utrymmen, som framför allt då handlar om färjor, va? Och det är inte bara en bilfärja, utan det är ju som en Hurtigruten. Det är ju inte en bilfärja, men det är en Nej, färja. nej, men det är ju samma med De Gotlandslinjen och tar Bornholmslinjen och sådana här. Ja. bilar med sig, va? Gotland har de ju 500 bilars kapacitet och 1700 passagerare totalt på Och det åtminstone minst. innebär ju att om de tillåter det här och de inte har en klart acceptabel utifrån brandsynpunkt plan för hur man ska hantera en brand i en elbil, va? Då är det godnatt för alla. Jag lovar, det finns ingen som kommer att överleva utom de som möjligtvis har en egen livbåt med sig och slänger sig i havet. Så är det bara. Jag är helt övertygad om det, va? För det kommer gå snabbt, och det kommer framförallt, som du säger, rökspridningen, va? För det här är inte samma sorts spridning utav branden som på exempelvis Scandinavian Star. Det Nej. börjar i ett jävla klädförråd, va? Sen sprider det sig upp och så brinner det mer och mer och mer. Den tiden kommer man inte ha vid en sån här Vi händelse hade på ju en ett bil. bilfraktfartyg som var fullproppat med lyxiga elbilar bland annat, som förliste. Det började brinna och det sjönk med alla 400 bilarna ombord eller vad det var. Och det vet man ju att det var anledningen att det blev så allvarliga konsekvenser. Det var att det var massor med e-tron. Audi elektriska och Porsche elektriska, Macan eller vad de heter, Ja, det var ombord Engelska va? kanalen, var det inte det? Ja, eller ja, på Atlanten där. Någonstans där, ja. Skitsamma. Nej, men visst är det så, va? Och det här duckar man för. Jag är faktiskt ganska övertygad om det. Vi har jobbat rätt mycket med riskanalyser, va? Annars skulle det vara en beskrivning. Alltså, grejen är ju den, man kommer fram till en slutsats i en riskanalys, va? Ja,
de här riskerna är, då brukar man formulera sig ungefär så här, att de här riskerna som vi har funnit här nu när vi har genomsyrat det här, de är hanterbara under förutsättning att man gör de här åtgärderna. Just det. Och då finns det en plan, en åtgärdslista, en checklista för, och den skulle jag vilja se. Hur hanterar ni en elbilsbrand ombord på era jävla bilfärja? Den är jag övertygad om att de som har gjort den, de inser att det funkar inte. Och det är ett av Hurtigruttens två, tror jag, rederi som trafikerar den. Och en del andra, då. Grekerna har ju då lyckats en del genom att kräva då en mindre alltså batterikapacitet i, va? Det blir lite lättare då, va? Och det är ganska korta, så att säga, transporter där också, va? Men likväl, va, så ska jag säga att det, jag tror att det här är... Det här har man liksom bara skitit i, va, som i allt annat, va. Utan oj, alla omkom. Två klarade sig så länge sig sjön med flytväst. De flöt i land någonstans. Jag menar, där ser jag att risken finns. Och motbevisa mig om ni har bevis som, och sannolikheter och så vidare som säger emot mig. Jag tror att tills motsatsen är bevisad. Ja. Men liksom, det kan bli så katastrofala konsekvenser. Jag tänker på det också. Va? Jag har kört skåpbil och transporter på Gotlandsfärjan rätt ofta. Och det händer ju ibland att de vill se vad man har i lasten. För att någonting som kan vara brandfarligt eller annan fara på något sätt. Va? Nu har jag mest kört över möbler och kläder och sånt här. Va? Så det har ju alltid varit okej. Okay. Men samtidigt så rullar det ombord tankbilar med flammable. Alltså, ja. Bensin eller diesel. Diesel är inte farligt, men bensin. Som stora lastbilar. Så att, de är med i kalkylen också. Vad händer om de tuttar på? Va? Det är väl väldigt osannolikt. Men ändå, det utvecklas sån hög värme. Den här batterityppen av bränder, kemiska bränder. Otroligt varmt. Jag har sett någon siffra på 5000 grader Celsius. Va? Då smälter skrovet på båten, kan jag säga, eller färgen. Ja. Ja. Och så att, för det, grejen är den att när man gör en riskanalys, då pratar man ju ändå, det är X och Y-axeln, då pratar man ju om då dels konsekvensen om det skulle ske att den börjar brinna, och sen då sannolikheten. Och då har man ett rutmönster, va? Då kan man säga så här att det här blir väldigt hög konsekvens om det skulle ske. Men sannolikheten för det är jättelåg. Och någonstans där måste man ringa in det området som är oacceptabelt. Alltså med andra ord. Vare sig det är väldigt hög konsekvens med liten sannolikhet. Eller att det kanske inte är fullt så hög konsekvens men väldigt hög sannolikhet. Det brukar man kunna ringa in ett sånt här. Tror jag inte att man har gjort vad gäller elbilar på våra rederier faktiskt. Nej, det verkar ju så. Inte heller i de här fabrikerna verkar det som heller. Nej, precis, va. Så att det här är ytterligare en aspekt utav elbilshysterin och därmed också den industri som omgärdar det som batteritillverkningen. Ja. Förutom barnarbete ska vi inte tala om. Ja, i gruvorna för att få i gruvorna. Ja. I Afrika, såklart. Visst, ja, i tredje världen. Ja, tredje världen, ja, precis. All right. Ja, nej, Christian Sandström har än en gång påpekat det här ekonomiska med just Northvolt och den statliga satsning som delvis görs där. Alltså, det finns ju ingen avsättning för de här produkterna ens. Och då kan man ju undra vad man håller på med. Man skriver ju affärsvärlden då. Just det. Ja, vi har ju tagit upp det tidigare, han har skrivit flera gånger. Ja, men det får bli för idag då, måndag den 24 juni. Ja. Tackar vi publiken också. Och tack Östen, så återkommer vi med något, förhoppningsvis något roligt. Ja, man letar efter det faktiskt också, jag gör det när jag skannar över. Ja, samma här, men det är bara eländes. Ja, det är mycket, alldeles för mycket elände. Okej, ha det bra allihopa så länge då, så hörs vi. Ja, hej då.